Jag konstaterar att Foppa har det inte. Marcus Näslund har det inte. Du har det. Ja, man har väl lyckats tajma in det ganska bra. Det är en grym känsla. Man har väl inte riktigt fattat den. Det var ju ganska länge sedan vi vann också med Modo. Vi får se när vi kommer hem i Storsjö. Årets säsong flyttar här. Ja, det kan man säga. Vi har ett grymt gäng med grabbar här som har krigat hela säsongen och haft både kul på utanför plan, vilket är superviktigt. Ja, vi får fira det här ett tag och sen är det bara att börja ladda om för nästa och försvara titeln. Vad betyder rutinen, NHL-rutinen, och så många spelare? Ja, självklart betyder det. Det som vi ser i slutet av matchen och så här, så är det oftast vi som har varit inne och är kanske lite lugn och lite cool och istället för hetsigt och spela på den säkra sidan. Och det har väl funkat ganska bra. Nu står vi här där vi står och det är en lagförtjänst. Hade det varit roligare att vinna på hemmaplan? Ja, självklart. Men nu är det så. Nu fick vi avgöra stället här och istället för att ta hem och känna på en avgörande. Men förhoppningsvis är folk ute och fortfarande kommer hem så vi kan förbila lite med dem.